Varmt välkommen tillbaka till kanalen. I detta avsnitt ska vi kika på chiptillverkaren Nvidia som fullständigt exploderat på börsen på sista tiden. Och en stor disclaimer, jag äger aktien. Nvidia grundades 1993 i USA, 5 april och grundades av Jensen Huang. Och Jensen Huang är fortfarande VD för bolaget än idag. Jag tror att de allra flesta som har sysslat med gaming någon gång har hört talas om Nvidia eller GeForce. Och Bolaget har ju varit en marknadsledande verkare inom det här segmentet med grafikkort sedan i början av ja, 2000-talet i varje fall. Men nu på sistone så har man ju då gått över till datacenter och hårdvaror då som som är till för att kunna utveckla mjukvaror för AI. Och Det är det de har blivit otroligt kända för nu på sistone. Då. Även om de har varit väldigt, väldigt duktiga på att skapa grafik för datorspel under många, många år. Bolaget har på sistone kommit att bli ett av de största bolagen i världen och har nu ett marknadsvärde omkring 1,2 triljoner dollar. Och är otroligt stort, där mer och klassas in som ett av de säkert tio största bolagen här idag. Då och handlas under tickersymbolen NVDA på Nasdaq i USA. Och industrin då är ju inom semiconductors eller halvledare som det heter på svenska. då. Vi ska kika lite snabbt på aktiekursen här och vi ser att bolaget har gått otroligt starkt sedan noteringen här 1993. Så att ungefär 60 000 procent exklusiv utdelningen under den här perioden, vilket är väldigt, väldigt bra. Otroligt starkt här. Och vi ser även i år, year to date, att aktien är upp Mer än 240 procent och vi ser ju vilken otrolig kursutveckling det har varit på sista tiden. Men vi hade en dipp här då under 2021 ner till 2022 som var väldigt kraftig och sen har det ju accelererat uppåt väldigt väldigt kraftigt här på sistone. Och nu handlas aktien ungefär kring 490 dollar. Då, ungefär Men som sagt otroligt starkt upp i år. Då. Nu till intäkterna och det har varit en otroligt kraftig tillväxt här. Vi ser toppline här. Omsättningen har gått ungefär från 5,9 miljarder upp till 18 miljarder, vilket motsvarar ungefär 200 procent. Vi ser även att bruttomarginalen har ökat väldigt kraftigt också. Den har gått från ungefär 53 procent här förra året till 74 procent nu här senaste kvartalet. Så en väldigt kraftig marginalökning också. Och ser vi på operating income så ser vi också hur det har ökat väldigt kraftigt. Man har gått från 600 miljoner till ungefär 10 miljarder. Och Det här motsvarar en marginal då från 10 upp till 57,4 Men det vi ska komma ihåg också är att 2022 var ett väldigt dåligt år för Nvidia. 2021 var faktiskt ett bättre år än 2022. Så att det ska man också ta med sig att även fast vi ser att det har varit en explosiv ökning year-over-year year, så måste vi komma ihåg att det var ett väldigt dåligt år här, 2022. Kikar vi också här nere så ser vi att EPSen har ökat väldigt, väldigt mycket. Men återigen väldigt kryddat här av att bolaget hade ett väldigt dåligt år förra året. Men det här året slår ändå 2021 med råge ändå. så att Det är inte så att 2021 var mer in line med det här utan snarare att man har gått upp väldigt, väldigt mycket mer kraftigt oavsett vad i intäkterna för det här bolaget för det här året hittills. då. Nu till balansräkningen och vi ser här att cash och cash equivalents och marketable securities har gått upp ungefär till 18,2 miljarder. Och vi ser att det gått från ungefär 13, ja ungefär 13 miljarder har det gått upp från. Så att ungefär 5 miljarder mer kan man säga. I, i kassan eh, hittills i år year-over-year, year, vilket är väldigt starkt. och Vi ser också här att den långsiktiga skulden har faktiskt gått ner från 9,7 miljarder ner till 8,5 miljarder ungefär. Och även kortsiktiga skulden här, ja, ganska likt med hur det såg ut faktiskt förra året, så ingen större skillnad. Men framförallt här är den långsiktiga skulden här som, som har eh, gått ner lite grann från, eh, från förra året, vilket är väldigt bra. Men framförallt så är den här kassan som är väldigt fin här, som har växt på lite grann eh, från förra året. Vi kan se att det operativa kassaflödet ligger väldigt starkt här i det här kvartalet på 7,3 miljarder och senaste 12 månaderna så ligger det på ungefär 19 miljarder US dollar. Så väldigt, väldigt starkt just nu. Däremot ser vi att bolaget plöjer ner ganska mycket faktiskt i stock-based compensation, vilket innebär att man betalar sina anställda i aktier och vi ser att det har ökat över tid också och det här är något som jag inte är jätteimponerad av. Jag tycker oftast att bolagen kanske betalar lite väl mycket när det kommer till de här optionsprogrammen och så vidare, man ser ju nästan att det står för en sjundedel av det operativa kassaflödet just nu. så att, ja, Man kan säga vad man vill om det, såklart måste man ju betala sina anställda på något sätt. Men jag hade ju föredragit att man kanske inte hade betalat dem i aktier, men det är som det är. Tittar vi på det fria kassaflödet sen också ser vi att bolaget genererar i princip 7 miljarder fritt kassaflöde just nu, vilket är väldigt starkt. Och de senaste 12 månaderna ligger de på 7 15,5 miljarder US dollar. Så återigen väldigt starkt. och Vi ser här, över tid även under det här året, så har det ju legat lägre. Så att man är såklart då på, på rätt håll och det ser väldigt fint ut här cross the line. Nu till en summering här för kvartalet. Och vi ser att omsättningen steg här, återigen med 200%. Vi ser att bruttomarginalen ökade med ungefär 20 punkter, eh, vilket är väldigt, väldigt starkt. Vi ser även att rörelseresultatet har ökat med 1633 procent. Men återigen, vi måste komma ihåg att year-over-year year, förra året under den här perioden så var det ett otroligt dåligt kvartal. Så det, det här är ju lite kryddat av att det, att det växer så starkt på grund av det här dåliga året förra året. Då. Och det här är ju egentligen samma sak, den samma sak här. Man, man kliver upp från en väldigt låg nivå när det kommer till nettoinkomsten här. Då. Och samma sak med EPS och samma sak med kassaflödet. Så att förra året otroligt dåligt år, men i år är ett väldigt bra år och året var även bättre än 2021. Så det är det man får ta med sig när man tittar på de här siffrorna. Men återigen väldigt, väldigt starkt, i vilket fall som helst, att man gör den här återhämtningen. Det som är den starka drivkraften i det här kvartalet är ju då datacenter och här ser vi då hur det har sett ut kvartal för kvartal. Och vi ser att det har ökat med ungefär 279% year-over-year och 41% quarter-over-quarter. Quarter. Så att det här är ju också det som är väldigt häftigt att se med det här bolaget. Att Det är inte bara egentligen år över år man ökar, utan man ökar faktiskt kvartal från kvartal med 41% inom det här segmentet datacenter. Och det är ju framförallt AI-drivet. Man säger det i sina conf -calls att det är liksom det här med AI, generativa AI som, som är det som driver det här bolagets tillväxt just nu. Och man är marknadsledare, man är väldigt duktig på det här. och Vi ser även här i senaste kvartalet att man lanserade deras nya flaggskepp, GH200, som vi ska kika på en bild här alldeles strax. Men Det är det här som man är väldigt stark på just nu och det är det här som driver Nvidias tillväxt framgent här. Och bara få en liten bild för, för oss hur det här ser ut. Då. Så Det är ju så här en sån här superdator ser ut. Och Det här är ju då baserat på det här H200-chippet som man har tagit fram. Och Det är en sån här AI-superdator som man kallar det för. Och Den här innehåller typ 35 000 komponenter och väger typ 70 pounds. Och vad är det Det är väl närmast 40 kilo. Och sånt där. Så att, otroligt stora och tunga moduler men otroligt kraftfulla. Det är det här som då ska hjälpa och kunna driva AI framåt. Då. Om vi kikar lite snabbt på gaming-segmentet så ser vi att även det växer ganska starkt här med 81% year over year 15% quarter-over-quarter. Quarter. Men återigen, gaming var väldigt svagt förra året, 2022 var ett svagt år generellt sett för media, Så att de här siffrorna får man ta med en liten nypa salt, även om det är trevligt att de växer åtminstone 15% här, quarter-over-quarter. Eh, annars är det det här med RTX och även de här grafikkorten som man kan köpa numera på konsumtionssidan eller privatsidan. Typ ett g 4090 eller GeForce 4080 är ju också sådana eh, chip som man kan använda för AI i hemmet om man vill utveckla någonting eget. Även fast de inte är lika kraftfulla som de här 200 serverchippen så är det faktiskt så att man kan använda de här cuda coursen för att generera AI själva. Så att En del som köper de här gaming-chippen köper vi faktiskt dem även för att generera AI själva. Då. Vi kommer inte att gå igenom alla segment, men det segmentet som i princip är det svagaste är just det här med Automotive. Då. Så här ser vi att det är upp 4% every year year, Ungefär 3% quarter-over-quarter. Quarter. Så att det är det här segmentet då som är det svagaste som en video har just nu, som man rapporterar i varje fall. Så jag tänker vi tar med det också bara som en liten risk att man växer inte superstarkt de alla segment utan det här är väl det segmentet som kanske är det svagaste som det ser ut som just nu. Då. Men segmentet sett till pengar är ju kanske inte enormt stort heller. Så tittar man då på omsättningen så säger man att man genererar ungefär 261 miljoner dollar i det här kvartalet. Så att Jämfört med de andra segmenten så är det här också ett ganska litet segment även om det är mycket pengar för en annan här beskriver VD lite grann vad de gjort med sina cash och det enda som jag tycker kanske är lite negativt egentligen är väl att man Man tycker här att man skapar shareholder-value genom att återköpa aktier. Så man tycker här att man har återköpt aktier här för 3,8 miljarder. Och sen har man ju haft en utdelning då på 99 miljoner dollar i cash då. Men det är väl framförallt det här att man har lagt ner 3,8 miljarder dollar i återköp när aktien är ganska dyr. Vi behöver ju komma ihåg att det här bolaget, är ju liksom, det handlas till de ganska höga multiplar och det enda negativa som jag ser med det här är väl liksom att ja, det kanske hade funnits bättre möjligheter att allokera de här nästan 40 miljoner, eller 40 miljarder kronorna till någonting annat istället för att uh, återköpa aktier på de här nivåerna. Men sannolikt så kommer förmodligen många av de här uh, aktierna som man återköpt också gå till optionsprogrammen här. Och så att, Ja, lite mixed feelings när det kommer till användandet eller allokeringen av cash. Men ja, det är som det är. Man har också plöjt ner ungefär 291 miljoner dollar i capex. Och det här är ju inga pengar. Det är ju liksom För ett sådant här stort bolag som, som har ett marknadsvärde på 1,2 triljoner dollar så är det, ju, liksom, det är ju ingenting. Och som vi såg här tidigare på balansräkning så hade man ungefär 18,3 miljarder i cash just nu och ungefär 10 miljarder i skulder. Så att nättar man ut det där så har man ungefär 8,5 miljarder i cash just nu då som man kan använda till lite vad som, antingen fler återköp eller betala en lite högre utdelning eller något liknande. Så att bolaget har ju en väldigt bra position just nu vad gäller sin balansräkning i varje fall. Det är väl framförallt de två översta som jag tycker är intressanta här när det kommer till lite framtidsutsikter eller guidance som bolaget själv har kommit ut med här. Då. Så att, det är att man bedömer att man kommer generera någonstans ungefär 20 miljarder i kommande kvartal, alltså Q4. Och det här är att jämföra med Q3 eller det absolut senaste kvartalet där är det 18 miljarder. Så att då är det faktiskt 2 miljarder upp från quarter-over-quarter, quarter, vilket är väldigt starkt. Och det här indikerar ju också på att man tror på fortsatt stark försäljning framförallt inom datacenter. Eh, sen har vi marginalen och här får vi komma ihåg att vi låg ungefär på 74 här i det senaste rapporterade kvartalet. Så Här tror man att man faktiskt kommer kliva upp lite till ändå. Så ungefär 0,5 procentenheter plus från föregående kvartal, vilket också är starkt. Så att det här kommer genomsyra hela balansräkningen eller intäkterna att gå ner sen på vinsten som kommer ökas signifikant också här kommande Kvartal, allt annat lika. Eh, annars är det lite andra grejer som jag tycker är lite mindre intressant. här. Men, eh, ja. Så att det är framförallt de här två översta som jag tycker är viktiga. Att man behåller bruttomarginalen och ökar den lite grann i ens mål och att eh, omsättningarna kommer öka ungefär med 2 miljarder mer än vad man hade det senaste kvartalet. Vilket är väldigt, väldigt starkt. Då. Vi ska kika lite snabbt på vinstestimaterna för Nvidia och om vi tittar på average så tror analytikerna här att vi kommer landa på 20,5 dollar här för nästa år. och Det skulle motsvara ungefär ett P-tal på 24 gånger på nuvarande aktiekurs. Tittar vi däremot på low estimate på 15 dollar per aktie så landar vi ungefär på ett P-tal om 32. och Det är ungefär där som Apple handlas idag. Då. Så att även om vi skulle landa på det här lägre EPS-talet så skulle ändå bolaget handlas som ett Apple och det är ju inte fel heller. Eh, tittar vi däremot på high estimate här, alltså där analytikerna tror att bolaget kommer tjäna som mest, då, då skulle vi landa på ett P tal om ungefär 20 baserat på att analytikerna tror att de kommer generera 24,58 dollar per aktie. Så att det, här tänker jag, det här kan man ju ta med sig och fundera över. För bolaget handlas ju just nu till ett P tal om ungefär 60 gånger plus. Och Det är ganska högt för ett bolag. Och då kommer ju många förmodligen tycka att ah, men det där kan man ju inte köpa, det där är ju på tok för dyrt. Men tittar man däremot på de här estimaten, att skulle de här estimaten infrias, även det sämsta estimatet här på NPS på 15 dollar per aktie, så skulle vi ändå landa på hälften av P talet mot vad vi har idag. Så att ja, Hur man än vänder och vrider på det, självklart, bolaget är inte bildet som det är idag. Det är mycket som ska infrias för att det här ska lyckas. Men lyckas bolaget generera antingen average eller high estimate så ligger vi ändå på p-tal om låga 20 gånger eller till upp till 24 gånger då, ungefär. Så att det är ganska, ganska bra tycker jag. Sen har vi då lite risker i det här bolaget och det här tycker jag man verkligen ska ta med sig. För det är ju inte en lätt grej det här med AI och vara marknadsledande inom AI. Och Det är ju då att den amerikanska myndigheten här har aviserat att man vill ha begränsningar och nya regler mot den kinesiska marknaden. Och det inkluderar även Vietnam och vissa länder här i Mellanöstern. Och det här kommer innebära då att man inte får sälja de senaste hopper som heter 200, utan det är då framförallt H100 som man kommer sälja. Och De kommer även skruvas ner något som gör att de inte är lika kraftfulla som de är idag. Då. Och Det här bedömer ju då bolaget att det kommer påverka försäljningen. Och just nu ligger man på kanske typ 20-25 procent av, av intäkterna som kommer då från Kina. Och Det här kommer ju då minska markant. Men man tror att det kommer offsättas av en stark tillväxt i de andra regionerna. Så att det här är ganska intressant att trots det att man inte kommer kunna sälja lika mycket till Kina så tror man ändå att man kommer öka sina tech, intäkter eh, framöver tack vare att man har så hög efterfrågan på de här datacenterchippen eh, på de andra marknaderna. Så att Det här är väl det som jag tycker man ska ta med sig som en risk, att man kommer tjäna betydligt mindre pengar från Kina framgent från och Mellanöstern och Vietnam. Men att bolaget ändå tror att man kommer kunna gynnas av den här starka trenden med AI ändå och tjäna mycket pengar. Så att det tar vi med oss som en risk i varje fall med det här bolaget. Jag tänker vi ska inte prata jättemycket mer om risker i och med att vi tog lite grann här precis innan, men det är framförallt Kina marknaden och Vietnam och Mellanöstern då, som är väldigt stora marknader där man riskerar att förlora intäkter här framgent. Vi ser ju även att risken ökar inom regelverken kring AI och då pratar vi kanske inte direkt för en VD, men indirekt blir det för att deras kunder som OpenAI, Microsoft och så vidare kanske påverkas av en hårdare restriktion kring AI. Och det kan ju göra att efterfrågan då på vissa produkter kanske minskar för NVIDIA. Så att den regulator eh, regulatoriska risken tycker jag ändå att vi tar med oss i det här bolaget. Det som kanske är mest relevant just nu är ju de höga värderingarna för det här bolaget. Vi pratar alltså om ett P tal på ungefär 64 gånger. Vi pratar om ett ev ebit på 57 gånger. Vi pratar om en earnings yield på ungefär 1,54% i dagsläget. Så att Vi pratar om väldigt, väldigt höga multiplar. Det är mycket försäljning som, som det här bolaget behöver göra för att springa in i den här värderingen som de har. Så att Det är väl det som jag tycker i varje fall att man ska ta med sig när man tittar på det här bolaget och liksom inte bara köper det här bolaget rakt av utan att man behöver verkligen förstå att risken är ganska stor att det här bolaget misslyckas. Det kanske kommer saker nästa år som förhindrar vissa försäljningar till vissa länder som vi har pratat om här tidigare. Det kanske är så att det kommer upp nya konkurrenter också. Vi vet att AMD sysslar med det här. Vi vet att Intel även sysslar med, med liknande verksamheter där det kanske är så att de börjar komma i fatt lite grann. Även om Nvidia är väldigt marknadsledande idag så kan det ju faktiskt vara så att deras konkurrenter här springer i kapp och tar mer marknadsandelar i snabbare takt än vad Nvidia lyckas sälja här. Så att Det är väl det man ska ta med sig, att bara för att värderingarna ser lite högre ut och man, man tror att bolaget kanske kommer få ner de här värderingarna med goda intäkter framgent så är det ändå en risk att det kanske inte händer och då sitter man med ett bolag som är väldigt högt värderat just nu. Så det är väl det som jag tycker är för att man ska ta med sig som risker. Sen tror jag att det här bolaget har ju verkligen marknaden med sig. Jag tror ju verkligen på att den här hårdvaran som man säljer, liksom det, det kommer vara framtiden inte minst om fem år eller tio år men även om 20 år, för det är ju det som vi har sett i backspegeln. Att Nvidio har ju växt otroligt kraftigt år efter år och det är ju för att de produkterna som de tillverkar ligger helt rätt i linje med vad vi konsumenter behöver i vår vardag. Så att, ja, det, det finns såklart en balans vad gäller risker men jag tycker att åtminstone de här tre man ska ta med sig när man kikar på det här bolaget innan man investerar. Ytterligare en svensk video här avklarad. Hoppas ni tyckte om videon och om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like och gilla knappen där nere. Och Ni får jättegärna följa kanalen genom att subscriba till IB Investor här på Youtube. Tack så jättemycket återigen för att ni tittade och om ni vill så ses vi igen senare. Hejdå!